strax väster om Limhamns kalkbrott, bara ett stenkast från Öresund, ligger en av Malmös största parker, Hammars park. Den 11 hektar stora parken anlades i slutet av 1800-talet och öppnades för allmänheten först 1939. Dessförinnan hade den varit stängd och lär bara ha öppnats en gång om året för söndagsskolelever. I den östra delen finns gott om stora ädellövträd och täta snår med insprängd öppen ängsmark och smala stigar. På våren sjunger sångare, mesar och trastar för fullt. Här kan man träffa på flugsnappare, träkrypare och kungsfågel. På hösten knäpper rödhakarna i buskagen. De gamla träden drar till sig fladdermus och här finns 8 olika arter. Leicesters fladdermus och sydfladdermus hör till de verkliga rariteterna. Att så många fladdermus observerats hör säkert samman med att parken rymmer varierade naturmiljöer och att här är gott om flygande insekter. I den västra delen av Hammars park finns stora gräsytor där man kan leka och spela boll samt en lekplats. Bäcken som rinner från kalkbrottet torkar aldrig ut. Särskilt på våren är det rikligt med forsande vatten. Det finns gott om småfiskar att spana efter. Har man tur om vintern kan man se både strömstar och kungsfiskare som lockas till det rena vattnet. Bäcken kantas av lummig lövskog. Glöm inte stövlar och vattenhov bara.